Den kommer nu, kommer nu. Alla måste ut och skejta. Karlsborg är en skejtarstad förstås. Skejtarna är riktigt bra. Asfalten är blöt ikväll. Lite halt att skejta men häftigt. Jag tar med mig brädan och går ut Karlsborg och Intartorget. Kom igen ikväll, kom igen. Visa var du går för med brädan. Ta nu med dig brädan och kom ut och visa några tricks ikväll. Hoppa upp i skyn, hoppa upp. Visa att du är mäster. Var inte nervös ikväll igen. Slappna av och flyg mot skyn. Skejtarna i Karlsborg.